God morgon internet. En sak idag ska handla om ljud. Och det är ljud på ett helt fantastiskt, nytt, spännande sätt skulle jag vilja säga. Eller egentligen inte nytt, en ny tillämpning bara. Eller så här, när du är ute och kör med din bil och du börjar höra ett konstigt skramlande ljud ifrån växellådan eller ifrån ett av hjulen, då inser du omedelbart att någonting är galet. Alltså, ljud är en jättebra källa till att upptäcka anomalier och felaktigheter. Och om vi då tar och flyttar den här bilen upp i rymden istället och kallar den för rymdstationen, så kommer ni kanske ihåg att jag tror det var förra året som man hade problem. Man upptäckte ett 2 mm stort hål i den här rymdstationen där den alltså läckte ut syra helt enkelt i rymden. Och det visade sig att det var ju nästan omöjligt att upptäcka för blotta ögat, men du kunde höra det. Det gav alltså ifrån sig ett väldigt, väldigt högfrekvent ljud när det här syret läckte ut där. Och då har man naturligtvis tagit det här på allvar nu, så nu har man byggt tillsammans med Bosch då, så har man byggt en robot som heter Soundbee, som alltså ska flyta omkring där uppe i rymdstationen och färdas runt och enligt ett predestinerat mönster och så vidare och bara lyssna. Man har alltså satt massor med mikrofoner på den här och den kan höra allt ifrån de allra djupaste basrumlingarna upp då till 80 kHz. Alltså vi människor, vi kan ju höra upp till 20 kHz så länge vi är unga och friska i alla fall, men den här kan du alltså höra riktigt högfrekventa ljud. Och parar du då de här mikrofonerna och kombinerar det med AI och maskinlärning och så vidare, så kommer du kunna hitta avvikelser. Du kommer kunna upptäcka att här låter det inte som det ska låta, eller här har du börjat låta på ett nytt sätt. Och då kan man agera på det. Och det här skickade ner mig i ett litet rabbit hole av att undersöka det här med ljud. Jag kommer säkert återkomma till det sen. Ni vet ju till exempel att den nya Apple Watchen här, den har ju en noise-applikation då, som konstant ligger och lyssnar på ljuden runt omkring mig. Om jag tillåter den att göra det och kan varna till exempel om jag under då en tidsperiod har blivit utsatt för mycket buller och oväsen och sådär, så att jag får se till att ändra min ljudmiljö. Det är liksom en ny kapacitet i en gammal enhet som bara flyttar in så här. Vi har ju också pratat mycket om smarta högtalare och vad de gör med att lyssna på ljud. Om till exempel glas krossas, va, så kan de, precis som ditt inbrottslarm, kan de varna dig för att nu är det förmodligen någon på väg in i huset. Alltså, hur vi överhuvudtaget skriver. Och ett av de mer spännande exemplen jag hittar. Jag ska nämna först förresten att en gång i tiden, jag vet inte om den finns fortfarande, men så hade Arbetsmiljöverket hade en app som hette Buller, som visade sig kunna använda mikrofonen i din iPhone så exakt att den fungerade nästan lika väl som de professionella bullermätare som arbetsmiljöinspektörerna använde sig av när de var ute. Och det är så fascinerande och fantastiskt där. Men vad jag hittade i alla fall, det är en applikation som heter Racket Tune. Och vad den gör, det är helt enkelt att den kan hjälpa dig att hålla koll på att ditt racket är rätt strängat, eller strängat så som du hade tänkt dig att det skulle vara. Och det mäter man ju då i kilo, alltså i hur mycket vikt man egentligen använder då för att skapa den här strängningen som du vill ha. Men en sträng låter ju om du slår på den. Så här finns det en applikation som heter Racket Tune som du installerar i din iPhone eller i din Android eller i din iPad till och med faktiskt. Och sen så slår du med någonting på strängarna och så lyssnar den appen på svängningarna och kan konstatera vilken strängning du har på ditt rack. Du kan också konstatera om dina tennisbollar fortfarande är okej genom att släppa dem från en meters höjd, och så lyssnar den här då på avståndet, alltså tiden mellan studsarna då, så kan man konstatera om den studsar om 57 till 59 cm som den ska när du släpper den från en meter. Ja, det är det bara så. Ljud öppnar, våra enheter här öppnar upp helt nya sätt för oss att använda ljud på, och jag tycker bara det är så sjukt spännande. Så att in och googla lite grann här nu på Soundbee, inte B, Soundbee heter den. Den här lilla roboten som man skickar upp i rymden. Soundbee, ja just det, roboten heter Astrobee och Soundbee är själva ljudlyssningssystemet. Där fick vi rätt på det. Sorry, det här är ju live ändå på något vis. Det här var En sak idag med mig, Joakim Jordenberg. Jag kommer att följa upp det här med ljud lite längre fram, men imorgon kommer det säkert att handla om något helt annat. Häng på!